Jonas. Jag bara... Felix, sant? Jag bara...
honom och släppa han som eller han inte den måste du se till som någon annan eller inte han inte abo han inte bak ja va ja va kom för sig för jag är Illa Bolander! Jag koll på han här uppe i tvåan. Janne och Benja, kom och byt. Grabbar, backa nu. Mittfält. Bra, nästa! Det gjorde ni inte innan heller, men
För att det är nämligen som så att Isak och William byter. Back i Helge och Alle. Skjuta! Ja, men mittfältarna kom... Bytte vi ut precis. Det var... Nej, men vi ska byta... Han är bättre. Nej, men du kan gå in i mitten också, det spelar ingen roll. Det är tre offside nu, grabbar. Skärp er. Håll en skuld mot kanten! Jag vill se att bollen går upp på
Sandra kom in. Sätta kom in. Sist. Ja, bra. Han bytte med Linus. Nej, han bytte med dig. Så att du... Men vänta! Bra! Vi sätter byter och jag in i mitten. Du kommer byta före. Kanske. Lukas. Kolla på schema. Spring Ludde! Där ja! Spring Ludde inne! Spring Ludde! Hela tiden! Håll ja! Om du springer ut, se till Kadir eller någon deficit, ta din plats! Isak! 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 Rätt upp! Rätt upp! Men här!
Bra boll, Benja! Hjälp Benja nu, Rönninge! Ludde! Och
Vi kan vi spela på kanterna på fram. Vi ska spela på kanterna. Och inte det som den så här. Den lägger vi ställa på. Så nu får vi sätta oss. Piano, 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 piano
Backa från linjen där nu.